trött på de här hamburgerpojkarna. Det är som tv-spel för dem. Kommer aldrig spela utan jag eller Erik. Han har blöjan på idag. Får se efter 18. Ja, ja. Då kör vi. Ja, lycka den, till. På den samma. Bajsmackan. Så kör vi sista nio. Åh, oh, den är så skuren. Kallskuret. Kallskuret. Det är gott. Ja, men, alltså, det är inte. Den här tv-spelsdrån, alltså. Herregud. Där, Johan. Ja, Johan. Härligt. Det är väl också ganska okej, va? Vi mätte ju upp häromdagen vad jag har när jag skulle prova en drive. Och jag kom upp i 97. Va? Jag menar alltså, jag ligger alltid 108 har gjort det, men nu har jag 97 på grund av... Ja, men vad fan. Honolulu. Hur många meter? 114. Motvind. Vad tänker vi? Pirre? Jag kommer inte göra det den här gången. För jag tror jag kommer sätta så mycket knorrbuljong i den här så att det går inte. Må skit. Fan hände där. Det var alltså en socket. Jag slog en nia som var typ en socket. Förstår du länge sedan man slog en socket? Ja. Gick mindre bra för våra motståndare. Vi tänker att vi ska köra tvärtom. Vi har 78,7 meter för att vara exakt. Och jag slår en full 60 grader. Den är bra vid vänster i alla fall. Flyg, eller? Nej, för kort. Ja, men det är... Ach! Nej. Vad slag. Ah, ja, den tog ni. Går vi tog vidare? Går vidare. Ni har slagar. Två upp. Två upp. Golfslag. Kör. Håll dig. Håll dig. Och så försöker jag sluta bladet lite för att inte slå så... Oj. Det här är ju skandal hur dåligt det går. Den är safe. Sitt. Zimmer. Gillar den där? Gillar den där? Ja, bra. Försök. Den hade varit så enormt i. Olle, slå den över den.
Nej. Nej. Det var riksvänster om. Åh, oh, då går ni till tre upp liksom. Tre upp, ett upp, två upp. Till och med. Håll 12. Par femma. Nu är det lite vind. Nej, så bra. Inte den jul. Det är julafton. Ja, det är bra. Den är så jävla jättebra. Bra. Den är så skuren också. Nej, håll, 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 håll. Jag orkar inte med någon bunker. Nej, men den kommer ligga bra där. Kanten där. 188 meter. Kör. Det är bra. Ner där uppe. Kom igen nu, trä 7. Trä Janne. Hög. Hög och höger. Gubbsvingen deluxe. Håll det där. Den där ser så jäkla bra ut, Johan. Det var lätt i längd då. Lätt i längd. Så ja! Håll det där. Fint målslag. Fint målslag. Finns en bunker. Chip in is in play. Slag 3. Kan chipa den i för en örn faktiskt. Det här är liksom den starka delen av mitt spel. Sitt. Den var lite lång. Kör! Det känns som jag aldrig har slagit en chip i hela mitt liv. Too much. Ja, men det är för mycket fart. Jaha. Jaha. Ja, fin layup. Tack. Den däremot. Den följer till och med höger. Hej! Ja, vad ni... Nu ger vi er... Nu är vi slaktade här. Fyra ner. På hål, vad är det? Hål 12 där. 4, 2, 3. Nu är det kämpigt. Nu måste Fritte steppa upp alltså. Då är vi fyra ner i matchen. Vi ger dem. Vi ger dem. Pressarna också, va? Vi hade en chip in och lägger den 19 meter ifrån. Så touchen är liksom, man är vaccinerad mot bollkänsla just nu. Också, vi får se om jag kan slå en fade. Nej, det kan hjälpa. Inte med där svingen. En hög fade i vatten. Ja. Mycket! Ja, okej. Vad är det för spel? Vad som händer? Spela bättre själv. Då har du självsäkerhet och kan göra vad du vill. När du får lite press på dig och ska göra, grejer för att jag har plockat upp och kan man grejer också plockat upp. Jag hör. Nej. Det där är så jävla bra för att det är jävla skönt.
Oh. Vad fan? Sandbaggers. Vad är det som sker? Vi! Den är också över. Den där är över, ja. Ah, bra. Jag är nöjd. 222 meter. Vi ska prova träskiva. Det är lite mer vind. Vi får se hur det här går. Den är inte över. Tror ni att den där är över? Nej. Den är i mitten. Ta sponken. Den är över och den är lång. Den är superbra. Kunde inte lämna den kort. Visa mig de där känsliga handlederna nu. Kör. Så bra riktning på den här. Lite nu vattnet. Det ser lite tufft ut för grabbarna grus just nu. Ska vi se om det kommer en press här. Det. Jag har ju redan två pressar igång. Det vore coolt att stänka in igeln nu. Så. Håll dig! Ja! De gjorde igel. Men alltså fem upp med fem hål kvar. Det är länge sedan man har känt sig så ägd. Man som känner sig, jag vill bara gå hem och gråta nu faktiskt. Ja, okej, vi har nog inte spelat så bra, men de har spelat väldigt bra. Imponerande. Fan alltså. 15,6 tror jag han har. 15,6 är handikapp. Men du... Bra. Fin drive. Och så är det släpp höger. Studsa på en uggla. Oj, vägstuds. Luddestuds beteelse. Väg-Janne. Hur går det här nu då? Det går så dåligt så jag vill bara hem och gråta. Sätta mig i duschen och med kläderna på och duscha. Det här är din boll. Det här är Fox 2, men kör Fox 1 då? Det. Ja, perfekt. Rävet. Fly. Very short. Någon som vill ha en schlitzel? Nu slappnar man av lite. Jag vet inte, vi ligger så mycket i ledningen. Svårt att hålla fokus. Det är ganska långt ifrån att slå bra slag. Träffa flagg. Ah. Ibland känner man för att sluta med golf alltså. Där får vi inte ta med. Oj, tänk. Eller artig.
sitt i hål. Kolla. Boom. Ja, det är skaftet. Klar. Det är så mycket tack. Det är inte över. Ja, det är över. Ja. Tack snälla. Tack så mycket. Fullbröd. Förnedrad har det varit vi. Jag och Fritte, vi har inte spelat så bra idag, så vi torskade ju ganska så stort kan man säga. Jag skyller på att de fick för många slag. Ja. Men, nu är det en ny match. De lever livet i alla fall, så vi beslutade att vi måste ju spela fina turhålen. 15, 16, 17, 18. Så det är en ny match. Fem gurkor på spel här. Så Johan ska kunna sälja några extra köttbitar här nu. Så 5K på spel, matchspel, inga slag sista fyra. Game on. Game on. Okej, så är det fint då. Jag anar inte hur din driver kommer bli byggd av mig. Lysa med det där jävla. Lysa med. Ja. Fast den kommer inte tillbaka. Har du smakat jalapeno? Jalapenon är... Ja, absolut att jag har. Den är så jävla... Den har hållit käften. Den har inte jag smakat. Jag älskar jalapeno. Alltså, ja. Älskar. Ja, den är sånt jävla grönt klipp i. Den är helt... Den är faktiskt, skulle jag säga, det bästa. 235 meter. Oj. D.O.D. D.O.D. Ja, vi provar. Går det här skit... Då får du inte slå spanken. Nej. Schysst. Sitt. Ja, den är där. Safe. Vi har 227 meter. Vi tänker en layup av brorsan. Jag har ju inte riktigt det där slaget i vägen, det ska jag väl riktigt ärligt säga. Men... De säljer själv short. Ja, jag gillar inte att ljuga. Det är det värsta jag vet. Det gillar jag. Typ sådär. Kom in lite. Åh, herregud. Ja, riktigt bra. Vackert. Alltså, tack. Tror du är dålig på golf, eller? Va? Så jävla fantastiskt. Trött, jävla trött på de här hamburgerpojkarna. Det är som tv-spel för dem. Nu ser det mörkt ut på klubbans fel, så avbjuta bänk. Ja, det var bra. Det verkar som brorsan kanske ska steka lite mer burgare. Ja. Och spela mindre golf. Det är helt sjukt. Alltså jag har aldrig spelat så här, Molle. Stannar den där? What the fuck? Kötta på den lite mer. Okej. Okej. Chip in. Ah!
Vackert. Vackert. Pippi pippi. Vad hände här? Jo, vi fick ju dra igång en ny match för vi var ju så jävla usla så vi förlorade ju den första ganska stort. Så att vi drog igång en ny match för att få avsluta kalaset där de sista fyra hålen. Och vi är ett ner direkt. De har fortsatt foten på vår strupe så att säga. Ja, nu har vi hål 16 då. Par 3. Då har vi 148 meter. Håll dig där. Håll dig där. Okej, så prova att slå till då. Klart. Ja, det är klart. Duffa den. Det är ändå lite skönt att se att ni är dödliga. Tack. Väldigt bra. Okej. Här har vi den. Soja! Soja! Viktigt! Bip! Bra! Bra party! Ja, då är det all square då. Uno, uno. Yay. Kommer då, det berömda 17:e ögreenen. 89 meter, super medflöjt. 54 grader. Han ska dansa. Alltså, det här är sjukaste jag första hien på sjön. Alltså, har du aldrig gjort en förut? Aldrig gjort en hien förut. Har du aldrig gjort hien? Första hien. Nej, men fan vad kul att få av det. 17:e. Är den filmad? En till. Eller? Nej, den filmar. Titt! Kör igång. Tack! Tack! Vi ska dela det här hålet nu. Men hur ska man göra? Vad ska man göra? Jävla större. Jag sa att vi skulle skjuta ut oss ikväll. Ja. Ner. Ja. Ni kanske ser att jag inte har någon putter på mig och vi är på en par 3. Antingen har man slagit 10 bollar i vattnet. Eller vad har man annars gjort på en par 3? Nej, kom med och kolla grabbar. Ska vi se. Det var tydligen en boll. Landa här. Nej men. Vad har vi här? Provetta. Klubbans fel. Hio baby! Det är sjukaste. Sjukaste. Det är, att göra det själv är sjukt. Men det är liksom...
så här, euforin. Du ser ju, man ser det på honom och bara... Aah! Han vet inte var han ska ta vägen. Skulle fan ha hoppat i sjön, Molle. Ja. Oj, oj, Molle. Den är i bunkern, va? Är den det? Nej, över. Det är fan över. Men adrenalinpump. Alltså den, hade den landat på grund, den hade rullat mot pin. Det hade varit det mest. Sitt. Sitt. Kom med där då. Kom med där nu. Lite högre i skolan där. Här då. Grymt bra. Okej. Ja, grymt. Jag är i alla fall tur att du har brorsan på. Ja, det är så jävla kul. I! Alltså! Det är svårt att följa upp en hio. Det är vårt ändå, alltså. Den här borde vi sätta. Här, kolla. Hyfsad. Vilken comeback. Par, birdie, Dio, birdie. Nej. Njet. Där skrämde hålet. Njet. Ja. Exakt samma jävla shit. Ja, det har ju varit en fröjd. Fantastiskt. Vilken jävla. Wow. Wow. För allt. Stort jävla grattis. Ja, jävla tack. Häftigt. Tack. Det vill bara gå upp och beställa en lite champagne, ja, grabbar. Spela något. Du spelar inte. Men han gör ju inte det på riktigt. Han gör ju inte det på riktigt. Vad säger man? Vilken jävla berg- och dalbana. Det var ju en, man var självmordsbenägen på hål 14. Nu var det livets liv. Nog för att få två barn var liksom stor dag, men att göra hio och spinna i den på 17:e. Det är fan. På kamera också. Det, kamera. Det är ju en liksom ett annat ja, en annan nivå. Helt, det är helt otroligt. Nej. Så att stort tack för Djurgårdsbrorsorna som var här och ville leka med oss idag. Stort tack till Brohof för att vi fick vara här och leka. Ja. Stort tack till vädret. Ja, ingen regn, skönt. Stort tack till er. Jättetrevligt. Ja, grymt. Superkul. Vi kommer gärna tillbaka och utmana igen. Nej. Vi kan väl kalla den revanschen. Revanschen. Ja, då måste vi nog träna lite först. Ja. Tror du? Jag ska också kanske steloperera. Jag ska dra åt några skruvar i ryggen. Ja. Så det kommer ett par A4 här nu med en förhandling. Om ett kontrakt så här. Ja, med slag. Det kommer inte hända. Den kommer vara svår att få igenom. Jag dricker bara kryp. Ja, vi ser vem de har där uppe då. Nu kör vi lite skumpa då. För att fira vår förlust. Men vi vann också lite grann.